De är iväg. Öppnar snabbt en bit ur banan, gör sex Pastore Bob med där invändigt. Ett Justisås eller sex Pastore Bob. Ett Justisås, vi håller ledningen kvar utvändigt, sex Pastore Bob. Då galopperar tre Dominion Beach. Bit ner till tredje, fem Brooklyn Hill. Längre ut fyra Mind Your Value VF. Ur svängen, ett Justisås i ryggen, sex Pastore Bob. 500 meter med ett Justisås i ledningen, kilometertiden, den är 07,5. Tre på innen, fem Brooklyn. Diskvalificerad nummer tre, Dominion Beach, Björn Goop. Diskvalificerad nummer tre. Galopp hade vi även för två i Vilén och ME. Först i andra spår, fyra Mind Your Value, VF. Som i sin tur följs av tio Disco Volante. Med som fyra på innern, nio J.H. Mannheim. Tredje ytter, åtta Dupree. Ut på långsidan, 700 meter till mål. Ett Justisås med en längd till utvändige, fyra Mind Your Value, VF. Kilometertiden, den är 11,1. Med i ledarryggen, sex Pastore Bob där i andra spår, tio Disco Volante. Halvarvet till mål, vi går in i Helmia-kurvan. Ett Justisås, fyra Mind Your Value, VF. Där bakom i andra spår, tio Disco Volante med på innen även sex Pastore Bob. Galopp fem Brooklyn Hill, ett Justisås i ryggen, sex Pastore Bob. Kämpar vidare i andra spår, gör fyra Mind Your Value, VF. På gången, bit ut i banan nu, tio Disco Volante. Invändigt ett Justisås, här kommer tio Disco Volante med bra fartluckan även för sex Pastore Bob. Disco Volante, Pastore Bob, Pastore Bob eller Disco Volante, sex Pastore Bob. Bob!